Här har vi tre riktigt glada tjejer som precis nu har fått beskedet om att ni är uttagna här i Flicke 15-laget för Östergötland. Mm. Hur häftigt är det? Ja, det är roligt. Mm. Vad är det som är just kul att bli uttagen så där? Man blir vald. Ja, alltså det är väl att man får... Alltså, det är typ ett bevis på att man är bra. Att man har kämpat på. Mm. Ja. Och nu får ni berätta om det, för det har ju varit många träningar här med det här Östgötalaget då. Och det har ju varit många spelare som har varit med när jag har varit här och tränat bland annat. Mm. Hur har upplägget varit här nu senaste månaderna? Alltså, på träningarna har vi mest kört mycket match. Det var ju öppna uttagningar i början och sen blev det ju så här gallringar. Och sen förra veckan var det väl den sista uttagningen, vad man säger, då spelade vi någon intern match. Men hur mycket tänker man på det här då? För det handlar ju om att det är någon som helt enkelt kollar på er och gör bedömningar. Då blir man nervös, eller hur känner du? Ja, man blir ju så här lite nervös, men man får väl göra sitt bästa. Ja, det har gått bra. Ni känner att ni har presterat ganska bra också då, under de här träningarna då, ja, matcherna. Men hur kul ska det bli nu? För nu ska ni representera Östergötland då på det här utvecklingslägret i Halmstad här i slutet på maj här. Det är inte så långt bort, nej. Två veckor till, va? Någonstans. Nästa vecka. Nästa vecka, ja. Och hur känner ni inför det då? Det ska bli väldigt roligt. Ja, det ska det. Ja. Vad har ni för förväntningar? Vilka lag ska ni möta? Så där, har ni koll på det eller? Nej, alltså... Andra distrikt är det ju då, ja. Nej, jag vet faktiskt. Nej. Men ni är med i gänget nu i alla fall, ja. Mm. Ja. Och hur kul ska det bli då? Får ni åka bort också ända till Halmstad? Ja. Hur kul är det att resa bort? Ja, det är väl kul. Ja, det är ju det. Men det ska väl bli kul att träna med några nya personer. Nya personer, som man inte tränat med innan. Ja, det är väl det som också är kul, att man träffar nya kompisar och nya spelare och sådär. Kör hårt nu och lycka till med spelet här i Östgötalaget. Tack. Härligt. Okay.